Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets hus. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till ett hockeymagasin. Idag spelar vi in där på Del Porto i Indre Hamn och jag har två gäster här. Thomas Lundqvist, välkommen. Tackar. Roger Ragge Johansson, välkommen. Tackar. Hur ser det ut för dig, Ragge? Nu är det mycket, mycket JRM som det brukar vara, mycket hockey. Ja, det har varit jättemycket nu, varit ute på turné i några veckor, men nu är det lite lugnt innan vi drar vidare till Schweiz, USA, Kanada. Så att lite viloperiod just nu. Thomas, välkommen till Glimt. Tack. Tack. Hur mycket följer du, vad tänker du nu när det börjar bli lite ljust ut och det börjar bli slutspelskänning? Ja, nej, men det är ju den här, det är ju bästa tiden på året. Många kan tycka att det är en vintersport och så vidare, och det är det ju naturligtvis, men det är alltid roligt när avgörandet kommer och det börjar bli lite varmare ut och solen kommer och så vidare. Vi får hoppas att den inte dröjer allt för länge förrän man får den där slutspelsstämningen. Nej. Vi rullar igång igen, eller alldeles på en gång här, och vi har gått på våra tips, eller så mina tips ska jag väl säga under året här, och jag tippar Timrå 14 och de är 14, jag tippar Mora 13 och de är 13. Vad säger du runt Timrå och Mora, Thomas? Nej, men jag tror de flesta hade nog det tipset, det var väl inte så många andra egentligen på förhand som kunde bli inblandade i den striden där nere. Okay. Nej, ganska väntat. Vi pratade om materialet redan innan säsongen började. Sen har det blivit skador på bägge lagen, va? Och de har inte varken ekonomi eller juniorlag för att fylla på till det bättre. Va? Så att, mycket väntat. Och deras säsong är långt ifrån slut. De ska ju kriga för att behålla den här, alla de här pengarna och hela statusen. Vad tror du där med lagarna som kommer uppifrån, underifrån också? Ja, alltså normalt sett så tycker inte jag att det finns någon lag underifrån i år, men så har man sagt nästan varje år. Sen när den där, de sista matcherna börjar där, då är det de som har varit där en gång säger att det går inte att beskriva vilken, alltså vilken press det blir. Det blir en helt annan hockey, och de som kommer underifrån allt och vinna, och nej, det blir en press som de inte är vana vid, och det är inte många som kan hantera den. Så att man vet aldrig, något lag kanske kan överraska, men jag håller nog ändå att de kommer att klara sig, båda lagen. Lagen är nerifrån, de är vana att vinna en del matcher och föra matcher. Nu kanske det ser annorlunda ut. Ja, det blir det ju. Jag menar, de här, vi säger AIK och Leksand, om de har ett bättre självförtroende när de går in i det här, och de har ju allt att vinna, inget att förlora. Medan det hänger så mycket på axlarna, som Thomas säger. Jag har ju själv varit i situationen med Leksand att det är inte bara laget som åker ut, det är ju hela bygden som kommer försvinna från kartan, va? Och bära det på axlarna, och ska det vara stark mentalt. Alltså, att, men jag håller med Thomas, jag tror kanske att både Timrå och Mora är lite tyngre. De har lite bredare manskap över fyra lines än vad de lagen kommer underifrån. Va? Men osvurit är bäst. Större skräll har hänt tidigare, så att, why not? 12 Linköping, jag tippar om 10, det är ett lag som egentligen ska vara med topp 6 om man tittar på storleken på klubben och så, men lite grann utav främlingslegioner, och det hänger mycket på sådana spelare då, som då har Roy gjort ett jättebra, bästa poängplockare, både och, om vi säger, för han har varit skadad en hel del. Tommy Jonsson har jag varit tveksam till. Vad säger du om Linköping, Thomas? Nej, det är klart att det är en besvikelse. De har ju hela tiden försökt att etablera sig i toppen och vinna SM också. Så de har ju haft det målet, men jag tycker inte heller att de har... Det är någonting som inte har funkat där de sista åren. Istället för att de har tagit steg uppåt, så har de sakta men säkert tagit steg tillbaka, tycker jag. Men du som har varit sportchef och värva här, det här när det blir många importer och det hänger mycket på importerna, då måste man väl vara väldigt, väldigt noggrann.
Jo, men så är det ju, och man kan ju inte, det bästa är ju när man kan se spelarna först så att man vet vad det är för typ av spelare. Ofta så, jag vet att det är många som, det här gjorde jag väl också vid något tillfälle i enstaka, att man går mycket på referenser och man går och tittar mycket kanske på statistik och så vidare och hur de har spelat och vilka lag och sådär. Men det bästa är ju om man hinner att titta på dem innan så att man vet. Men det är ju så också ett sånt lag som Linköping, när den här stommen, om man säger, med kärnspel, Mange Johansson och Junland och Emvall och allt vad de hette, som liksom var kärnan i laget, när de försvinner, har man inte då tillräckligt som axlar den manteln och kan dra lasset efteråt, och så går man bom på någon rekrytering, det behövs inte mer. Vad säger du där runt Linköping, Ragge? Men vi har väl sagt det de sista avsnitten, att det är inte tillräckligt bra. Kulturen är inte riktigt där. Man hittar sätt att förlora istället för att hitta sätt att vinna. Och det har ju visat sig verkligen efter nyår i år. Jag vet inte om det är kanske Timrå som är lite sämre, men ett jättemisslyckande. Och det har ju fått konsekvenser också. Jag menar, förra veckan fick Envall sparken. Idag direkt efter sista matchen fick Tommy Jonsson sparken. Niklas Persson ska se över hela truppen, hela ledningen. Det blir en total makeover där. Jag tror att de måste göra en total makeover, för du kan liksom inte ha för så många utlänningar heller. Och jag läste någonstans att de har 18 spelare på kontrakt. Och så där kommer ske saker, stora förändringar. Mm. Fortsätt med elva då. Brynäs, jag hade dem som nia, lite samma läge kan man säga. De är också tvungna att börja om från början, men jag har varit inne på det tidigare, den värvningen av Melin där när han tog över som tränare, så han där, så har det ju från att ha spelat en avgörande sjunde om ett SM-guld och så har det bara gått ner, och att sparkade tränare, sparkade sportchefer och oroligt generellt, och det är elfte plats. Ja, men och sen måste vi erkänna också, de hade inte en lineup som är bättre. Jag menar, förra veckan de mötte Färjestad. Det kanske är en av de tunnaste line-upperna jag har sett i svensk historia på många härdans år. Så att med det materialet så kan du nog inte förvänta dig mer vad Brynäs har gjort. De har haft lite skador, strul, Jesper Jensen avstängd, skickat till Skellefteå med mera. Så att, skickat till Portus? Ja, det också. Så det har hänt allting där uppe, men jag tror att de är ganska nöjda med att säsongen är slut helt enkelt. Att få börja om och Dakell få göra sitt jobb fullt ut. Vad säger du, Thomas, runt Brynäs? Ja, nej, men det är bara, jag håller med Ragge där, och jag tror också den här oron som har varit kring laget, det är aldrig bra. Det sätter sina spår någonstans. Det kan bli en liten kick, en nytänning, kortvarig kanske direkt när man får en ny röst i omklädningsrummet. Men alltså det är ju ett samspel, coacher, spelare, och ligger man där det ligger och det gnager problem som blir större och större, så är det är ju alltid två parter så att säga. Sen blir det ju coachen som får gå oftast då, för man hoppas att det ska bli bättre. Det är lättare att byta ut en än att byta ut hela laget, så att det blir så, men det är aldrig lyckat. Men det här när man Dakeller, nu kanske ska byta 7, 8, 9 spelare, ja. Stor utmaning för klubben. Ja, visst. Visst är det så. Tia Brynäs, jag tippar om, eller Tia Örebro, jag tippar om 12, en överraskning här får vi väl säga, och det börjar ju snurra här för dryg månad sedan, en och en halv, man börjar vinna hockeymatcher och vässar ju det med Enrot här, Jonas Enrot på slutet, men man hade ju ändå hittat det här på något sätt. Vad tänker du om Örebro, vad har man gjort det bra? Alltså Örebro... Var det bra att bli av med Pallorsaj kanske? Ja, det kanske. Han skulle ju bli den stora stjärnan och han skulle ju leverera och bli den offensiva kanonen, men jag tror att det kanske inte var helt fel för lag sammanhållningen när han försvann där. Sen har de ju fått in en riktigt bra målvakt nu på slutet också som har tagit poäng åt dem, vilket de kanske saknade innan. De har ju också blivit tränare och det har blivit det bättre. Ja, det är något bättre blev det väl i alla fall. Men jag tror att de hade högre förväntningar än den placeringen de hamnade på nu. Och jag tror de spänner ju bågen lite grann inför varje säsong tycker jag. Men kanske inte riktigt får till då. Kanske lite övertro på vissa spelare. Men de har ju några stycken där nu som ser riktigt bra ut.
Jag har ju sagt det att, många gånger att det sitter inte SHL i väggarna. Det är riktigt anvar. Säger du då runt Örebro, Ragge? Nej, men de... Vad har vi sagt? Jag kommer inte ihåg vad vi har sagt i programmet, men att de är nog jättenöjda när de har kommit. Om vi går tillbaka till Palluschaj där, som när han var med, då var allting kretsade kring bara honom. Att den spelaren ska göra mål, den femman ska göra mål. Och då levererade inte de andra femmorna någonting. Sen han gick sönder så har de då olika konstellationer nästan varje kväll som har klivit fram och dragit åt samma håll hela gänget. Plus en rot. Och sen tror jag lugn och ro. Jag menar Sundblad med ett temperament. Niklas Eriksson som är lugnare än en filbunke. Va? Så att klart att någonstans så mådde killarna bättre efter tränarbytet. Mm. Nya Rögle, jag tippar dem ganska högt, 8. Det var ju så i början att de var en som alla trodde i år är Rögle så. Det var precis som med Färjestad och bägge lagarna startade dåligt. Vad säger du om Rögle, Thomas? Ja, jag tycker väl att de hamnar där ungefär man, som jag i alla fall förväntade mig. Det, lite ojämnt lag, va? De har några spjutspetsar och sen är de lite ihåliga bakåt och målvaktssidan sätter jag ett stort frågetecken för. Det var ju väldigt oroligt direkt där blev det och ja. Det är ju ny, det är Transatlanter som styr och de har till med Corey Murphy med i båset. Det, ja. Det har varit en makeover. Ja, det har det varit och det är ju säkert en helt ny ledarstil som har kommit in och det kanske tar ett tag innan det sätter sig, men de hamnar väl ungefär där man kan förvänta sig, tycker jag, med det materialet. Mm. Har vi fått en bra första lina nu med Brithén, Saar och Bristedt där och det är ju alla lag behöver. Ja, absolut. Du måste ha någon som drar loket och det är jätteviktigt. Mm. Ragge, det här på Rögle, vad säger du? Ja, vi går och tittar lite djupare i statistiken som är special teams, boxplay, powerplay. Så är det under all kritik. Så spelet 5 mot 5 tror jag att de hade legat högre upp i tabellen. Så där måste man nog, och det kan bli en överraskning om man får till powerplay, boxplay i play-in, så kan de faktiskt gå vidare till nästa runda. Så att där finns ett sparkapital, definitivt. Ja, du var inne på det när vi pratade före lite, Thomas, att de var alldeles för dålig statistik och det är ju avgörande för att vinna matcher. Och framförallt nu, alltså när det vinna eller försvinna lite grann, då är det ju oerhört viktigt. Då ska du ha han där bak som vinner någon match åt dig och sen ska du helst ha ett väldigt bra powerplay då, så att du har ett hot hela tiden. Det som man sagt i alla tider och det står sig än idag. Mm. 8 HV71, jag tippar om 7a, har haft en jättemärklig säsong, börjar dåligt framåt, sparkar limbon, börjar vinna matcher, seriens bästa lag under en längre period och sen sjunker igenom fullständigt igen. Vad säger du, Ragge? Jättemärkligt, en klassisk förening som säkert har samma krav som det här, eller har samma krav. Ja, det har man, och jag vet inte varför. Hur man än analyserar så blir man inte klok på HV71 denna säsongen, va? Så att lite vanskligt om du ska möta dem i en kommande runda som redan har varit utanför ifrågasatta. Kan vända det här till något positivt, vinner ju överlägset igår sista grundspelsmatchen med 3-0 mot ett krigande Linköping som behövde poängen mycket, mycket mer än HV, va? Så att på något sätt så finns där ju en liten vinnarkultur. Martin Törnberg har kommit tillbaka, Simon Önnerud som har varit skadad också har kommit tillbaka. Någonstans, de vet vad som krävs för att vinna och det kan de ha stor nytta av. Mm. Thomas, det är ju en av stormakterna i svensk hockey det här ska vara. Och de hade flera uttåg i kvartsfinal, vann ett guld, ut i kvartsfinal. Hur kan det förändras så en förening? Nej, men det är lite grann det vi var inne på förut. Är det någon av de etablerade som börjar svikta lite grann och som fyller inte rekryteringarna, kanske den kostymen av spelare man har tappat. Men där är väl också ett frågetecken lite grann på målvaktssidan. Och sen har de ju inte alls haft något powerplay att prata om. HV brukar ju vara bra i powerplay, men jag tror de var 12 i serien. Och tittar man några år tillbaka i tiden så var de ju aldrig under de 5 bästa. Nej,
precis. Så att det, men det blir så där också. Har du varit med väldigt länge upp i toppen och sen blir det lite generationsskifte och sen ny tränare och så byts tränaren och sen du är liksom inne i en i ett ekorrhjul som är svårt att ta sig ur, va. Det kanske krävs något radikalt för att det liksom ska det ska komma en ny tändning i hela föreningen, jag vet inte. Det var nog radikalt som jag tyckte var radikalt, som inte är så vanligt. Du har aldrig gjort det, men Johan Hult gick ner i båset där när man mötte Timrå borta, sportchefen i båset. Ja. Vad skickar det för några signaler? Nej, men det kan vara också... Alltså, när jag var sportchef så det jag gjorde ibland, det var ju att vara med och kanske i omklädningsrummet och sådär och lite grann på resor och så. Och det gjorde ju, jag vet att det var inte omtyckt alla gånger. Kanske, tränarna sa inget, men jag fick ha fått höra efteråt från en del spelare att det var, de ifrågasatte väl det lite grann. Men jag gjorde ju det för att se lite grann hur alla agerade under vissa situationer. Och det var ju både coacher och spelare. För står man som ansvarig för... alltså sammansättningen utav både tränarteam och hur laget ska se ut, då vill man ju också uppleva själv ibland hur de agerar i vissa situationer och vem som är villig att gå i bräschen och så vidare. Och det här med gruppdynamiken som måste... Jätteviktigt. HV där Ragge, vart tror jag vägen? Ja, dels tror jag att Holmström hade ryggskott, assisterande tränare, var därför Hult var med i båset. Va? Men oavsett, det är intressant och det som Thomas säger, varför ska inte sportchefen kunna vara med lite mer? För jag menar, det är ändå han som har tillsatt och byggt den här gruppen. Och jag själv, om jag hade haft den här rollen, skulle vara jättenyfiken på att se hur det ses och hur det mottas och allting. För att bygga vidare och rätta till fel som man kanske gör. Men HV, för dåliga målvakter för att gå speciellt långt. Punkt slut. Ni tror inte de är en av huvudutmanarna i år? Det kommer... Nej. Vad långt går de? Vad långt? Semi? Ja, skulle... Semi max? Nej, det tror jag inte. Inte kvart? Klarar de Rögle nu så tror jag att kvarten är nog deras sista. Hellas, vi pratar om ett lag ifrån Småland. Här sitter två smålänningar. Mm. Klart slut. Okej. Okay. Sjunde plats Växjö. Där tippar jag etta. Vi är inne på ett lag ifrån Småland igen. Och jag tippar om etta, kände att det var favoritlag alltså inför säsongen. Ja. Alla har väntat på att man ska fylla på. Fick inte igång det under hösten ordentligt, men tuggade sig ändå upp. Och, sen fick man Chris Versteeg här då. Det var det enda man fick in. Man hade kanske förväntat sig något mer här, men det rullade inte igång riktigt, Thomas. Nej, det gör det inte. Och, man ser väl kanske en sån spelare som Robert Rosén, hur stor saknaden blir efter en sån mycket bra powerplay-spelare, bra straffläggare, liksom ja, viktig i avgörande lägen. Sen får man tycka vad man vill, om han ser lite loj ut och sådär, men han har varit oerhört viktig för Växjö. Sen är det ju några till då som har sviktat i år som man hade räknat med. Det var ju Kinnimin och allt vad de heter, som Pesonen var skadad länge och sådär. De har tappat några backar här de sista åren också som har varit nyttiga för dem, så att Nej, du har inte riktigt lika bra lag på pappret kanske som man har tidigare. Man har inte samma lag på pappret, definitivt inte. Fast i mål, säger min far och min farbror nere i Ljungby, har inte varit lika bra. Mycket fokus på andra saker än att stoppa puckarna. Men sen saknar drivet i matcherna kring Växjö. Ibland så kan det vara äckligt bra helt enkelt. Nu kan man vara äckligt bra i korta stunder, men inte över 60 minuter. Och det gör mig lite orolig. Vad är det som felar? Är det lednings... Nu har ju Sam suttit där länge. Vi pratar om en av huvudfavoriterna nu. Ja, det vet man ju inte. Det kan ju vara något som inte riktigt stämmer där. Men jag tror ändå att nu när det drar ihop sig, de har många som har varit med i sådana här situationer och som kanske kliver fram nu och gör sina bästa matcher här på vårkanten. Så att Växjö är ett sånt där lag som... Minst semi? Ja. Jag vet aldrig. Vad tror ni tar vägen med Växjö? Jag tycker de har problem på backsidan. De har inte tillräckligt skillade backar. De är lite för enkla.
Skulle vara lite mer puckskickliga backar för att jag skulle ge dem och säga ett ja till en semi, så att jag backar på den frågan. Jag blir det ju varje år att det är någon av favoritlagarna som mamma på vinger lite, och nu är det Växjö. Sexa då, Malmö. Jag tippar om 11, en av årets sensationer. Skalat kraftigt i budgeten och allting, men Peter Andersson får ihop det på något vis. De jobbar för varann varje kväll, och jag tyckte det var lite roligt när det här Sylvegård-gänget, de sätter på något sätt nivån. Vi är Malmö Redhawks, vi ger allt varje kväll, och det är det de har levt på egentligen, kan jag säga. Ja, och imponerande lagbygge utan stora namn, fått ihop gruppen framförallt, oavsett. De har haft mycket skador tycker jag, och strul på det sättet också, men det är spelare som kommer in från panten och allting där, men på något sätt så gör man det riktigt, riktigt bra. Och när de är bra så är de riktigt jäkla bra. Så de vill inte jag möta i en kvartfinal. Nej, Frölunda kommer få göra till ställe. Vad säger du runt Malmö? Ja, nej, jag är imponerad också om man tittar på laget på pappret. Så det är ju... Okej, hockeyspelare, men de har ju inte riktigt den där spetsen då. Men de har, när deras målvakter är i stöten så är de bra rustade där. Och de framförallt så har de ju fått in det här i varje spelares huvud. Att här gäller det att gå på 100% varje dag. De har ju många matcher där spelet kanske har varit så där, men de har kämpat sig till poängarna och ett stort hjärta för laget liksom. Jag tycker det är lite imponerande faktiskt. Mm. En halv vecka sedan då såg det ut som att de inte skulle kunna bli topp 6. Men Peter satte ju någon av de etablerade backarna lite mer och skickade signaler där. Och nu är de här. Det är hemma och skicka signaler till spelare. Vad säger du där? Ja, nej, men det är ju jätteviktigt. Är det för många som inte förstår när man pratar med dem, då får man ju gå över i handling och visa att jag menar allvar det jag säger. Så att sen kan det ju vara en veckaklocka för den han bänkade också, att du lever inte på gamla meriter, och det är ju alltså en sån grej är ju typiskt en signal till att jobbar du inte så är du inte med. Håller med fullständigt, och det är kul att det går att vinna hockeymatcher på det sättet som de gör, och att de kravbilden på gruppen, att den vinner, och det har det gjort i Malmö definitivt, så att de blir inte roliga i kvarten i alla fall. Sen vet jag inte om de har tillräckligt bred trupp, va? Men det är inte alls omöjligt att de slår ut Frölunda. Det har två slutspel här när det har överraskat. De kan vara med en stund, tror ni? Ja, absolut. Ja, det tror jag. Femma Skellefteå, jag tippade om 4. Har väl haft en lite vinglig säsong. Var på väg uppåt ett tag och närmade sig topp 6, men föll ner igen här då och satsade på Olimb, Johan Matti Alton, en lite äldre etablerade, men lyckas ju inte med det alls kan vi väl säga. Men på slutet här nu då, som ändå tagit sig samman här, din gamla vapendragare Tommy Samuelsson har fått jobba hårt den här vintern. Ja, det har han fått, och där har du väl ett jättebra exempel på det här vi pratar på, att när du tappar några trotjänare, några som är riktigt bra för laget, och sen så de du fyller på med inte alls svarar upp till dina förväntningar. All press ligger ju på de här som är kvar där, med Jocke Lindström och Möller i spetsen. Möller, och om de kan få igång Holloway. Jag tycker inte deras lag är... Men vad tycker du om laget? Nej, jag tycker inte att de är tillräckligt breda så att de ska kunna gå så långt i slutspelet. Det tror jag inte. Okay. Jag tror de ryker direkt. Tar Djurgården lite bättre. Djurgården har bättre målvakt. Jag tycker det har sviktat lite. Sen måste de ha absolut toppnivå på Möller och Lindström och dem. Annars ryker de, och tyvärr, jag tror Djurgården har lite bredare, lite starkare och kanske ett större hjärta just den här gången. Mm. Ni är överens om det, att de sista Skellefteå kommer få tufft här och ta sig vid. Ja, jag tror det. Yep. Jag tror ju också Djurgården är bättre. Mm. Vi kom till dem nu. 4 Djurgården, jag tippar om 3. Har ju haft en första lina, så länge Josefsson är frisk då funkar det bra. Bra målvakt, men
Men sen tycker jag inte de här Davidsson, Fjäll, de här yngre killarna har inte fyllt på den vägen. Nu ser Dick ut och har vaknat, men det räcker ju inte att vinna på en lina bara. Nej, det gör det ju inte när du kommer så långt. Vad säger du om Djurgården? Ja, men det är också ett sånt där lag som de på något sätt de har en växel till att lägga in när den drar ihop sig. Och ett fullsatt Hovet, det är ju ett tryck som alltså det kanske inte alla lag som klarar av det. Det blir lite speciellt att spela där. Men det är en lite varningsflagg för Djurgården skulle jag vilja säga. Jag tror de kan skrälla. Nej, jag håller med. Josefsson, en av seriens bästa spelare, definitivt. När han inte var med, då sjunker laget. Då sjunker man, men han är med, då hittar man vägar att vinna. Och det såg vi även sista matchen i grundserien när man slår Färjestad borta med 3-2. Och man har ingenting att spela för, men man låg nära segern på slutet. Va? Så att det finns någonting där. De saknar lite spelare också igår i Djurgården. Så att, farliga. Jag pratade med Robert Olsson att han har jättekrav, tränare mer än vad han har gjort tidigare och allting. Vad tänker du på honom här nu då, när vi kommer in i ett slutspel här? Han såg ju blöt ut från början, gjorde han ju när han kom in i Djurgården, men han har ju växt med han också. Ja, och sen måste han ju också börja vinna en slutspelsmatch, va? Så att, det är lite krav på en del av tränarna som är i branschen just nu. Och så är det som en tränare så som när det andra året för honom där och ja, kraven som är. Ja, och uttalar man det också i början, innan säsongen börjar, att man vill vara med i slutskedet, så klart att de har krav på sig. Det visar sig. Det kan ta vägen lite vart som helst. Ja, det kan det göra, men jag tycker ändå att på något sätt de borde vara med. Varning för Djurgården, för Djurgården. Ja, jag håller med. Trea Frölunda, jag tippade de femma som vanligt får jag säga. Lars och Lundqvist som leder det där laget, men ändå fått bättre snurr på det här den sista en och en halv månad här och klättra i tabellen. Om vi börjar med dig Ragge här, nu är de en utmanare tycker jag. Ja, faktiskt. Den enda frågan jag har om Frölunda, det är målvaktsspelet. Jag tycker inte de har två målvakter som räcker till överhuvudtaget, tyvärr. Kan de spela på en hög nivå så blir de en farlig utmanare till Luleå och Färjestad. Så att, det är upp till keeprarna i Frölunda. Två jämna mål till Mattsson och Gustafsson kanske, men Gustafsson har vunnit förut. Vem tror du de går med? Jag har faktiskt inte en aning. Jag läste lite om... Det är ett problem det också. Att det är ett jätteproblem. De har inte litat riktigt på någon. Man har liksom bytt fram och tillbaka och har ingen direkt etta. Och det kan vara bekymret. Frölunda för dig, Thomas? Nej, jag håller med. Alltså, målvakterna är ju... De har hög... högsta nivå så att säga, men de pallar inte riktigt kanske över tid, utan de blandar och ger väldigt. Sen vet man ju inte heller hur mycket det här Champions Hockey League spelet har slitit på dem också, för att det har ju pågått parallellt under hela säsongen. Och men de behöver ju ha sina nyckelspelare i skick och i bra form för att det ska gå bra, tror jag. Vi har ju den här första kedjan där, men det norra T behöver fylla på. Ja, det... Mot hur det har sett ut under säsongen. Ja, precis. Jag tror att de kan bli betydligt lättare att ha att göra med om Lars framförallt skulle börja svikta eller bli skadad. Vad tänker du, vart sätter du de är en som kan vara med länge, tror du? Ja, det tror jag. Mm. Det bör de väl vara. Men alltså, när du kommer där i slutändan, då måste du ha dina bästa spelare i skick. Du vinner och du förlorar med dina bästa spelare, så är det ju. Jag håller med. Och nu har man ju mixat lite i laget också, va? Så att Joel Lundqvist gått med Mostonen och Friberg i första formationen och spridit ut lite mer och på så sätt kanske har vunnit lite mer matcher när man har inte bara förlitat sig på första femman som man har gjort tidigare, som Skellefteå måste göra med sin, va? Så att de kommer vara med i en semi, absolut. Ja. Tvåa Luleå, jag tippar om sexa. Andra säsongen för Bulan och ruggigt imponerad av vad han har gjort där uppe, och han har gjort lite grann som det har blivit här i Färjestad, att det är fler spelare som har blivit bättre under året. Mm. Som, man vill ju att de ska slå personliga rekord varje kväll, men de har
alla förbättra laget. Ah, jag är jätteimponerad av Luleå och deras tabellplacering och hur de har tagit sig an den här säsongen. Och inga långvariga svackor. De har kanske fått stryk två matcher, tre på sin höjd, och sen har de studsat tillbaka direkt. Och liksom en tränarteam som konsekvent håller på sin linje och tvingar spelarna till att finna sig i systemet. Och ja, därav så har de ju också, tittar man på pappret så är det ju ingen lag som man liksom ryggar för, men när de kommer ut på plan så spelar de en hockey som är väldigt ja, vägvinnande för. Men nu har man ju ändå, när de har spelat, men tittar på Lassinan till målvakt, det är ju en som man kan vinna med Erik Gustafsson som back där, som topp i ligan, som säkert kan spela mycket mer, och Jack Connelly som, ja, den kunde Färjestad kanske både haft och förlora på den tiden, men toppspelare där. Vad tänker du runt Luleå, Dagge? Du har ju nämnt de namnen där som är otroligt viktiga för dem, målvakten, backen, forward. Och i Connollys fall så är säkert många som är jätteförvånade att, för han jobbar nu otroligt hårt, som man kanske inte har gjort på andra ställen, utan spelat mer offensiva spelet. Men det här gör han ju ett digert jobb, och han har ju vuxit. Sen har de en kille de tog från Björklöven som heter Austin Farley, som är med, inget speciellt, men de är ett hot. Och sen ska vi då inte glömma att de har alltså tredje och fjärde lines spelare som är inga större hockeyspelare. Men de kommer att göra sig ut för de lagen de får möta. För de kommer vara så grisiga och orka med det varannan kväll. Lycka till! Men vi tittar på centrallinjen med centrar där, men man har Connolly då som är stark, Ola Olsson, och så fick man hem Lundeström. Det är ju tre toppcentra. Det börjar för... Ja, nej, det är så bra målvakt så att det, liksom, de har ju de här ingredienserna som behövs när du går in i ett slutspel. Kommer vi till dem som vann serien här, och jag tippar om tvåar av Färjestad BK. Vad känner du, vad säger du om säsongen så här långt, Thomas? Nej, jättebra. Jättebra genomförd. Får inte glömma bort att de var väldigt skadedrabbade ett tag, men några spelare fick slita ont men gjorde det med bravur och är fortfarande bra, som Ryno och Nygård och Virtanen. Jättebra genomförd säsong, måste jag säga. Jämför med fjolåret, ja. Så offensiven var ju okej i fjol och lika som i år, men defensiven är ju mycket mycket bättre i år, och det är ju så, man måste ju ha en grund att stå på. Du måste ju vara trygg i försvarsspelet och sen bygga därifrån, och det har de ju gjort i år, tycker jag. Var ju på vingar i början ett tag där, har ju inte haft direkt några stora svackor, men har inte sakta öka formen här på slutet. Ragge Färjestad säsong. Ja, men det är ju jättebra. Om vi går in på försvarsspelet, som Thomas säger, skillnaden mot förra året, att nu har man två målvakter man litar på till 100%. Och då kan du också spela ett helt annat försvarsspel. Du vågar stå upp, skydda blålinjen på ett annat sätt. Kan släppa ett skott från en dålig vinkel för att du litar på keepern. I fjol var det lite sisådär, som gjorde att det såg kanske lite konstigt ut emellanåt. Så att, det har man ju rättat till, och vilken målvakt som står, det spelar ingen roll. Kan vinna matchen då, och sen nu i detta läge på säsongen när man har i stort sett alla friska, vilket är fantastiskt, och så att det är bara att lyfta på hatten, det är mycket bra så här långt. Målvaktssidan tar en erfarenhet, så är det ju inte bra och inte för spelarna inte veta vem som ska stå, om man ska satsa på en. Vi har väl inte hört det, men tror du att de har bestämt att det är Svensson de går på, eller vad tror du? Ja, det är det kanske på grund av större erfarenhet, men jag tror inte att det är någon av utespelarna som liksom börjar att darra på manschetten för att de ställer Werner i mål. Så kan det ju vara, att det är för stor skillnad mellan dem, om man vill känna sig trygg med en, men nu har ju båda visat att de pallar med det här och är bra målvakter, och då tror jag att killarna i laget också, de accepterar oavsett vem det är som spelar. Men det som är roligt, tycker jag, det är ju liksom, man pratar mycket om timing och tillfälligheter i hockey, och de två som kanske överraskat mest under säsongen, det är ju Sten och Rydahl, som man kanske på förhand trodde att det blir en fjärde line som får 8-10 minuter per match max. Men sen gick Alexander sönder, och sen försvann Åslund, och sen försvann Zetterlund, och sen ju fler, och Sallinen försvann, och
då fick de här mer och mer istid och har verkligen tagit den. De har ju varit fantastiska och det är ju skitroligt att se. Mycket roligt. Men jag ska ändå gå vidare på backarna först här. Backsidan, Sebastian Eriksson har skadat rätt mycket här nu. Lennström har varit borta de senaste matcherna. Hur klarar sig backsidan här nu när det börjar bli tyngre trafik? Vad tror du? Jag tror att det kommer gå bra. Det är inga konstigheter där. Man har Westin som är otroligt trygg. Ivarsson tycker jag. Nu kommer hans tid på året där du kan spela lite fulare. Du får spela lite fulare. Han kommer få betalt för sitt spel. Men återigen, det är nyckelspelarna där bak. Det är Wikstrand och det är Virtanen. Och de får vara beredda för att, som jag sa, tredje linjen i Luleå och fjärde linjen. De kommer inte vara snälla mot dem. Det är nyckeln. Kan du få bort Wikstrand och Virtanen så har du vunnit mycket. För det är de som styr bakifrån och ser till att du får det här flowet i anfallsspelet. Vad säger du, Thomas, runt backarna? Ja, nej, det är alltså en sån som Virtanen måste ju hålla sig frisk och Wikstrand också. Det är Chris Lee-klassbanan tycker jag. Ja. I den närmaste. Ja, i den närmaste kanske. Ja, du tycker att Chris Lee var ju ett unikum. Han var ju och klarade ju så många säsonger i KL sen på den nivån som han var där. Nej, men det som är glädjande är ju att han är så jämn och att han orkar match efter match och presterar fast han spelar så mycket. Och det gör ju Viken också. Så att det, men... jag tror att det är bra om alla är friska där, för att blir fel spelare skadad så tror jag att det kanske är den enheten i laget som är mest sårbar, om man säger. Tänkte komma, det är ju som målvaktssidan känns ju jättestabil, backsidan lite, men om vi går över då på forwardsidan här, det var några år sedan som Färjestad hade en sån här uppsättning med tre linjer som kan vinna matcher åt dem. Ja, de är breda och alla kan producera. Jag tror det är många av dem som kan spela både och. Liksom. Sådana som Nygård, han är ju fantastisk. Gör näst flest mål i serien och sen är han en fantastisk penalty killer. Alltså de har många som kan spela både och det är väl det som är viktigt också, att den dagen det inte funkar med produktionen framåt, ja, men då måste du leverera någonting annat. Är du då starkt defensivt och kanske täcker skott, vinner tekningar, liksom drar lasset lite så är det ju, då är du väldigt svår att möta. Och det som du var inne på är det här med att vi hade lite skador, Färjestad hade lite skador i början här. Det har inte bara varit utav ondo, vi bytte till Ragge här, men det kommer ju in de här killarna som får mer isid, de kanske aldrig hade slagit igenom annars. Det är klart de inte hade slagit igenom. Nej. Så är det ju, jag menar Rydahl och Sten. Men Sten var ju nästan 50 cent när säsongen började, när de värmade Tommy Sallinen. Men på grund av skador och allting det här så fick de chansen. Och Tommy Sallinen kände det att han platsade inte själv, tror jag. Nej, men, kan det vara så att han begärde att han skulle få, det var för trångt. Ja, och därifrån då har ju killarna själva, de har fått chansen, sen har de verkligen tagit den och blivit ledande spelarna. Och jag menar, de spelar 15-17 minuter varje kväll, de spelar nyckelsituationer, spela powerplay, tar man ut målvakten när de är inne, va? Och vem hade trott det från början? Rydahl som man, de sista åren som inte har spelat överhuvudtaget, nu plötsligt är inne när man motståndare plockar keepern. Fantastisk utveckling, så att jättekul att när de fick chansen att de tog den. Du har ju byggt många lag, Thomas, nu är det slutspel, nu är det en annan djungel som man sa förr, och när du bygger ett lag från början på året, tänker du den kommer funka slutspel, den funkar grundserien, men du har förhoppningar att alla ska funka i slutspel naturligtvis. Hur tänker man? Ja, jag tänkte mycket karaktär. Vad är det för en kille? Vill han stå först i ledet på träningarna och vill han gå i bräschen och under matcherna, och den som sitter still och tittar under luggen hela tiden och bara följer med, den har lite svårare tror jag att liksom blomma ut och dra laget. Men jag tycker det finns många spelare som vill ta den där rollen. Så, men det är klart att det är många också som kanske inte... Första rundan är väl en sak, men sen är det... Den är oftast värst också tycker jag. För där har du allt att förlora. Förlorar du kvartsfinalen, då är det en fiaskosäsong. Vinner du där, då är du helt plötsligt med i racet på allvar. Vad säger du där? Helt rätt. Och, jag tror intåget av att Alexander är på gång och är tillbaka tror jag kan bli väldigt värdefullt med den tyngden, rutinen han har.
oavsett i vilken formation han spelar, men som där så ser jag gärna att han spelar en fjärde, för han är lite större och lite tyngre än vissa andra där, va. Men man har 15 forwards så man kan mixa lite fram och tillbaka, och det är ju en skön känsla att kunna ha det kontra vissa lag som kanske har redan nu innan slutspel börjar har lite skavanker på nyckelspelare och de måste spela. Här har du 15 som kan lira, så att man sitter i förarsätet. Det här har varit en potatis som jag pratade om, vilka som ska spela mot de andra lagernas viktigaste spelare. Men vi kommer tillbaka när vi vet vilka mer som är, vilka vi kommer att möta. Men play in här nu då. Växjö-Örebro, vad säger du där, Thomas? Det är ju Växjö-Örebro, HV, Rögle och Färjestad ska få en motståndare, Luleå ska ha en motståndare här. Jag håller ju Växjö som favorit i den serien, men det är faktiskt så att Örebro har 3-1 i matcher. Så att det, ibland så har man ju motståndare som man är skräckmotståndare och någon som man trivs bättre emot. Så jag vet inte hur det är, om det är så i det här fallet, men jag håller nog Växjö som favorit. Åh, den är läskig. Nej, då får jag ju gå tvärtom då. Så vi kan inte ha två smålandslag som går vidare, så att jag säger Örebro. Men det måste ju vara lättare för Örebro att spela den här serien. Växjö måste ju ha ett enormt tryck. Ja. Det här är ju ett jättemisslyckande om de missar det. Ja, så är det. Växjö favoriter, men Örebro barnar vi för där. HV Rögle då? Får vi börja med dig, ett smålandslag till där? Ja, jag säger HV 71. Tror Lillis coachingen där kan vara lite coolare än Rögle då, som inte har varit i slutspel på vad det nu var, och 25 år hörde vi. 25 år. Tränarna har inte varit 95. Där. Special teams alldeles för dåliga. Det talar för HV71. Ja, det gör jag nog också. Mer med tanke på deras erfarenhet, och de har många spelare och Lillis också, det är Båse som har varit i den här situationen tidigare. Men de har ju, bägge lagen har ju usel statistik när det gäller både powerplay och boxplay-spel, så att det kan gå hur som helst. Men jag tror HV med deras erfarenhet. Vi återkommer nästa vecka här då. Torsdag vet vi vilka Färjestad kommer att få i kvartsfinal. Thomas Rönnqvist, Roger Johansson, stort tack för att ni tog er tid. Tack själv. Tackar. Ja, och ni ska veta det att vi återkommer här nästa vecka med ett magasin. Onsdag kväll vet vi vilka de fyra kvartsfinalparen är, och då vet vi vilka Färjestad möter, och vi kommer att gå igenom det grundligt. Och naturligtvis följer ni oss också då på sociala medier, Facebook, Instagram, och ni kan även se tidigare magasin på glimt.tv. Ha en bra dag. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus.